Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kirby Sims och avsnitt 22 eller 23 av Decade Challenge. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Ja, visst. Du kan få gå med i Mölkerspel och Dobbel. Gå inte tillbaka genom dörren för vi ska vara här nu. Vi ska gräva ut lite grann tillsammans, tänkte jag. Oh, här hittar de också ett flygplan. Och det tror jag att framförallt hon tycker är väldigt spännande, faktiskt. Hur går det med bisvärmen? Oj, hon blev stungen. Det var inte så bra. Du får distrahera dig med planet och skattkistorna och allt roligt som vi har här i den här delen av världen. Medan han håller på och gräver ut ett jävla... Åh nej, nu kommer det bin mot honom också. Har han en blomma som man kan vifta bort den med? Åh gud, vad rädd jag blev. Jag tänkte, vad händer nu? Det var bara kameran som aktiverades. Jag tycker vi ska ta en bild som man kan ta hem. Ska vi plåta svartvitt eller? Hade vi velat ha lite mer kontrast i bilden. Faktiskt. Men vi kör så här. Vi kan testa med blixt också och se om det blir någon skillnad. Så kan vi vända lite grann på den. Så. Fortsätt gräva ut du. Hon har hittat lite skatter. Hon har hittat en artefakt. Kul! Hon har en diamant och en artefakt. Det är väl ganska bra jobbat med tanke på att hon är helt ny i det här med arkeologi. Hon ska få hjälpa honom att gräva ut här också. Sen så ska vi gå och få tag på lite medicin någonstans. Kanske vore bra. Hon har nått den högsta punkten i djungeln. Är det här det alltså? Ja, det är ju en otrolig utsikt här. Aiko har också blivit biten av en ekorre. Kan du inte gräva ut? Ja, det är bara en sim som kan gräva ut i taget. Alltså när man inte har möjlighet att sätta upp en sån här utgrävningsplats. Det ser man. Men då kanske jag ska lämna lite plats åt henne att gräva ut istället. Om han bara flyttar på sig. Nu så. Han kan prata med hunden. Han kan ta en bild också av hunden kanske. Kan han ta foto av... Ja, det var sådär. Han gillar att fotografera så det är lika bra att fortsätta göra det. Åh, hunden är lite nedslagen efter att ha blivit biten. Så, då ska vi se. Vi kan ta en bild av henne. Hon gräver ut och sen av hundarna såklart. Ja, hon ser så ledsen ut. Kära någon. Den är fin ändå. Eller hur? Så. Oh my. Lampima ukinik sapphire. Han behöver ett motgift. Jag vet inte, man kanske bara kan skaffa det via datorn. Det är lite synd eftersom jag vill undvika att använda datorer. Men vi får se genom fingrarna helt enkelt. Hoppas hon kan hitta någonting i den här högen. Men hon har ju en diamant redan, det är fantastiskt. En ovanlig diamant.
väktarens relikbas har hon hittat också. Wow, Ibisu. Oj, hur är det, Ella? Jag tror vi får ge oss ner på byn faktiskt och fixa lite motgift till henne. Oj, har jag tagit fel sorts medicin? Åh nej, hon har fått biverkningar. Jag trodde jag beställde motgift. Oh no! Där är det. Åh nej, hon råkade dricka vanlig medicin. Det var inte bra. De är på museet och alla står och kikar på grejerna här. Jag tänker att man kanske kan passa på att försöka knycka någonting. Se om det funkar. Åh. Hon är omtöcknad och mår illa av det där. Vi dricker lite... Oj, det var vattenfall på flaska. Nej, nej, nej. Nej, nej. Stopp, stopp, stopp. Vart gjorde hon av den nu då? Jag... Vart är motgiftet? Skulle du komma per post eller? Jag måste kolla vad det stod. Motgiftet finns i Ellas katalog. Vart då? Ställde hon det här nu? Jag vet inte vad jag gör. Är det där? Nej, blixtisoleringspulver. Där är det. Det var på ett glas. Svep motgift. Ska vi se så att hon slipper dö. Så ja. Så, nu är hon frisk men omtöcknad av medicinen. Övermedicinerad. Ja, ja. Hur går det för honom? Det gick inte så bra att sno den där prylen. Kolla vad mysigt. Nu har de kommit upp till vattenfallet. Här är det jättefint. Så vackert. Han ska självklart få ta en bild av detta också. Tänk att de ska få springa upp hit tillsammans. Mm, en fjäderhög. Kul. Det kan vi öppna. Och sen vill jag gärna att... Han ska ta en bild igen. Passa på. Oj, vad fint. Titta. Häftigt. Åh nej, jag kan inte få med månen. Åh, nästan. Det kanske får duga. Vad vackert. Wow. Tog man svartvita fotografier på 40-talet? Eller tog man färg också? Jag vet inte, jag borde veta. Lite pinsamt. Jag tycker vi ska vara lite romantiska här. För det är så fint. Och simmarna blir flörtiga och romantiska av de här vattenfallen. För det är så fint här. Åh. De är så gulliga ihop. Ciao. Kolla, de är så fina. Jag vill att han ska förklara evig kärlek. Mm. Vad tror ni? Är inte det här det perfekta stället att fria på? Eller hur? Wow! Åh, så gulligt! Gud, så gulligt! De är förlovade! Åh! Gud, vad rart! Det här var ju oerhört sött alltså.
Kolla så fin hon är. Och han kan väl ta en bild tillsammans med henne också. Kolla vad gulliga de är. Jag blir alldeles förtjust. Så fint. Vad tror ni? Jag tror att det finaste... Oj! Vad hände med hundarna där? En bisvärm kommer. Ska han också bli biten nu? Eller stucken, rättare sagt. Oj, oj, oj! Ja, de kan inte gifta sig på semester. Vad synd! Det hade varit helt perfekt, tycker jag. Ja, det var ju lite tråkigt. Jag kan slänga över en vattenfall på flaska till honom. Så kan han använda sig av det. Och fräscha upp sig lite grann. Åh, vad gulliga de är! Det var ett fint avslut på semestern. De har ju grävt fram lite skatter och hittat en diamant. Och de har försökt stjäla men inte lyckats. Det är ändå helt okej, tycker jag. Jag ska inte göra en alltför ambitiös semester för dem. Utan de ska få åka hem från den här semestern efter detta. De är ändå på en väldigt låg nivå av arkeologifärdigheten. Så jag vill inte att det ska bli alltför ambitiöst, helt enkelt. Men nu har de... Oj! Nej, men inte titta... Nej, men hörru, hunden... Nej! Hunden hoppar in, vad äckligt! Nej, det tycker vi inte om. Usch, usch, vad gör hunden där inne? Aiko. Oj! Hon har fångat fjädrar! Då ska vi ta och öppna den högen också. Herregud. Okej. Okay. Sen sticker vi tillbaka till vår logi. Gå till logi. Kolla vad mysigt. Det är morgonen då det är dags för dem att åka hem efter deras minisemester. Hon tar ett bubbelbad. Han håller på att laga frukost. Vi ska se om han lyckas göra det utan att tända eld på sig själv den här gången. Nästan dö. Det var inget roligt. Så, perfekt. Då är han klar. Då tänker jag att han ska få duka frukostbordet med en lite elegant dukning här. Eller partydukning. Mm. Och så tar han fram den. Och så kallar han till bords. Så de kan äta gott tillsammans. Kolla vad fint han har gjort! Kom nu, Ella! Sluta bada och kom ner och ät frukost med din festman. Så roligt. Det hade varit jättehärligt om de hade kunnat gifta sig vid vattenfallet på sin semester. Men det går ju tydligen inte. Vad konstigt. Vad dumt. Det hade varit perfekt att kunna ta såna här destination weddings liksom. Så jag tänker att vi kanske får göra ett traditionellt bröllop istället. I kyrkan. Vad tror ni om det? Eller ska de gifta sig i det gamla övervuxna växthuset kanske? Det kanske hade varit något. Det tror jag skulle passa dem faktiskt. Så det kan jag ju faktiskt ställa i ordning med lite grann när de kommer hem från sin semester. Så jag vill... Tack!
prata lite igen. Vart tog han tallriken? Ja, han ska diska i badrummet. I see. Okej, men då gör vi så att vi avbryter den här semestern och åker hem. Helt enkelt. Nu har vi haft två nätter här. Då så hörni, då är det dags för bröllop. Titta vad fina de är. I sina 40-tals outfits. Han har fått en dubbelknäppt kavaj och har kammat bak håret lite grann. Och hon har fått den här jättefina sidan toppen i 40-tals stil med en lång kjol och halsband. Och faktiskt ett mörkt läppstift. Det är första gången hon har smycken. Så. Jag ska också se om jag kan starta en liten klubbsammankomst. Bara för att få se till att få ihop lite fler gäster på det här bröllopet. Så. Men då kör vi då hörni. Det här är jättespännande. Det är ju lika bra att vi gifter oss direkt känner jag. Eller att de gör det. Jag säger vi hela tiden. Edith bla bla bla. Han ska inte bjuda in sitt ex. Känner hon någon som hon vill bjuda in? Jag tänkte att det kanske var trevligt att ha Luna där. Men nej, de känner tydligen inte henne. För spelet säger så. Fast det inte är så. Så att. Ja. Då kör vi så här. Spännande. Och jag har inte ställt ut någon stolar eller någonting. Utan vi är bara i det här gamla växthuset. Som är övervuxet och övergivet. Så jag vill ha ett ganska rustikt bröllop här. Nu går det fort. Oj, oj. Ska jag inte prata genom deras bröllop? Sluta gå i vägen. Kolla. De gifter sig. Åh, vad gulligt. Jag är så glad över detta. Det är så fint. Lillkillen har vuxit upp. Jag tar jättemånga bilder. Ursäkta om det är irriterande. Och orsakar lagg. Yay! Är de gifta nu? Jag vill nysa vid ett bål. Varför inte? Akta så ni inte börjar brinna, herregud. Jag är extremt rädd för eld. Åh! Kolla på dem! Gud, så gulligt. Kan man göra någonting när man myser vid bålet? Vet faktiskt inte. Åh, fint! Nej men, inte göra prött ljud. Åh, kolla blicken! Åh! Det här var ju extremt gulligt. Och han har en liten bröllopstårta här i sin katalog. Så jag tänker vi ställer den här inne i det övergivna. Huset. Ursäkta om jag är lite disträ. Jag vill bara göra ordning maten här inne. Vi ska göra en drinkbricka. Fylla på choklad. Fontänen. Oj, här ligger en människa och sover. En liten uteliggare. Och ta lite bröllopstårta så kan man antingen sitta ute eller här inne och äta. Det här passar dem helt perfekt tycker jag. Kolla. Och de ska skära bröllopstårtan tillsammans. Och titta vad fint. Skär väl tillsammans. Ja, okej. Okay. Jag tror de skulle göra något gulligt. Nu kanske de gör något gulligt. Ja, nu. Åh!
Tänkte jag också. Bara, herregud, han ska väl inte bara ta en tårtbit och gå. Och hans ex är här också. Eller ex och ex. Hon som var kär i honom men nu är gift och har ett eget barn. Och dessutom har adopterat ett av Edits barn. Men vad då? Han känner väl honom, herregud. Ja, ja, det här är hennes bror i alla fall. Ellas bror, så vi ska ta en kram tycker jag. Han heter ju Ture, ja. Så var det. Ja. Han är glad för sin systers skull såklart. Vi utbringar en skål också. Ben boy, happy am habini, hawabene, spino fene. Så, och man kan ta en chokladdoppad jordgubbe. Så fint! Vad mycket som har hänt på de här två avsnitten bara. Idag är en dag för förlåtelse. Oj, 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 oj. Vart har alla gäster gått någonstans? Oh, de hänger här ute vid bålet. Kolla vad mysigt. Vi kan gå hit tillsammans och hänga lite grann med dem. The Gen Z Kimbalaya Zumonis Arrow. Prata lite grann med de andra i familjen. Fråga hur det går för Matilda på jobbet. Varför inte? Det här var en stor chokladdoppad jordgubbe i alla fall. Herregud. Vad gott. Vilken mysig bröllopsmiddag. Han kanske ska ge henne en liten romantisk present. Ja! Jag har ju fotografier på dem. Jag ska bara kolla så att jag inte råkar ge henne en bild på honom och hans ex till exempel. Det här var lite pinsamt. Och så kan han berätta för sin stora syster om deras resa som de har haft. Oh, här kommer Sigrid också. Nej, hon ska inte ge den en present. Jag råkar trycka fel. Jag inte det. Mysigt, kolla. Det här blev ju jättebra. Här är någon som har målat en liten gullig tavla. Oh, hon åker rullskridskor där borta. Och de leker och har sig. Ja, vilken livlig park, jättetrevligt. Hon är så himla fin i sin bröllopsklänning. Jag ville hålla det ganska enkelt, men ändå elegant. Tycker det är så fint att Melker, han trodde inte att familjelivet var någonting för honom. Han har ju faktiskt ett barn som han inte har varit bra på att ta hand om. Så det är lite sorgligt faktiskt. Och han gjorde slut med Anders, som pojken heter, hans mamma. Men sen så har han ju också haft Henrika som har varit kär i honom, men han har inte alls tyckt om henne lika mycket. Men det är fint att han blev kär i sin chef som ju Ella faktiskt är, och att de har gift sig. Jag tycker det är väldigt gulligt. Jag tycker definitivt att de ska målskåda lite igen. Anders, det är hans son. Grattis till giftermålet med Ella. Jag hoppas ni två blir lyckliga ihop. Sorgligt. Gud vad sorgligt. Vi ska ta en semesterdag från jobbet så han inte behöver åka dit. Ändå om vi ska göra så att vi bjuder hit Anders. Oj.
Vi måste ju presentera honom för Ella. Kolla vad söta de är. Jag tror Ella ändå vill att de ska ha en bra relation. Och att hon, att han ska ta upp kontakten lite grann med sin son. Sluta dricka din drink. Du ska inte kissa på dig, damen. Nej, nej, nej. Nej, nej. Snälla, snälla, snälla. Åh, de kan inte gå på toaletten här. Åh, jag får panik. Nej, hon kommer kissa ner sig. Det här var inte bra. Åh nej. Åh, vilken förnedring. Jag kom på, hon kan inte gå på toaletten för jag har klagat igen dem med växter. Du får gå och tvätta dig. Vi låtsas inte om att hon kissade på sig i sin bröllopsklänning. Åh gud, vad hemskt. Vart har vi Anders då, snälla? Var är pojken någonstans? Nej, han är inte här. Han sa att han skulle komma. Nåväl. Han får bjuda hem honom till deras hus sen. Gå hit och trösta din fru nu när hon har gjort bort sig. Men att hon tog mer att dricka, det var ju väldigt, väldigt dumt. Det hade hon ju inte behövt göra. Så. Han tycker om henne ändå. Han kan kyssa henne. Hey, Swarsalatuni. Squire Barbahe. Så. Det är ingen fara, Ella. Det var ingen som såg. Och nu har den här okända kvinnan torkat upp det, så det är okej. Då ska vi se. Varför är han ledsen? Lilla vän. Ebony! Tror inte det riktigt är upp till honom att diskutera ledset humör med pojken. Han har ju inte ens haft någon kontakt med honom liksom. Men jag ska i alla fall ta bort en väkt ur toaletten som Elke kan gå på toa. Utan att han också kissar på sig. Har hon hälsat på pojken? Hon kan väl i alla fall diskutera ledset humör. Det här är första gången som Ella träffar Melkers son. Är inte det ganska fint? Oj, han är ledsen. Lilla vännen. Så. Ja, men då så. Vi har tagit stora steg tycker jag ändå. Och här kommer den här okända kisskvinnan och diskar lite bröd. Brödskål. Då är det dags att avsluta det här avsnittet här. Det har sannoliken varit några händelserika, eller ett par händelserika avsnitt nu. Och jag hoppas ni gillar utvecklingen. Vi ses nästa gång. Ha det bra! Hej då! Stoneface.